Och det kan ni ju veta, ni som kanske inte grinar ut i pressen så ofta, att om artikelns bild hänger ihop med texten, då är det artisten själv som har ringt. Som Linda Rosing, om hon har gjort slut med Fadde för 14:e gången och så står det i tidningen så här, då om det är en bild på henne när hon typ är på stranden eller ute och handlar eller någonting, då är det Aftonbladet eller Expressen själva som har gjort artikeln. Men om det är en bild på henne där hon sitter med sin förlovningsring så här, och ser ledsen ut, då är det liksom hon som har ringt. Och det var en sån grej Patrik Ekwall hade gjort när han hade köpt 3G-kort till sin bärbara dator, åkt till Barcelona och suttit och porrsurfat en vecka på den här. Kommer hem, får en telefonräkning på 58 000. Då ringer man ju Aftonbladet givetvis. Så kommer Aftonbladet över och fotar så här: "Åh, vi ska fota till det här 3G-telefonräkningsknäcket. Kan du se lite ledsen ut?" Bara, "Åh." Sitta vid sin laptop så här. "Ja, ska hon ha tentus bild? Kan du se ännu mer ledsen ut?" Så här, "Ska vi ha tentus bilden?" Då hade han brallorna på sig på bilden. Så, men okej, okay. Så bara...